Jag har valt att cosplaya Bofur, en dvärg från Hobbit-filmerna. Jag valde att cosplaya Bofur för han är så lik mig själv. Jag ser mig själv i honom. Personligheten är liksom samma. Vi försöker vara positiva hela tiden och glada och bara försöka vara vänliga med liksom våra kompisar och göra dem glada genom att skratta och skämta om allting och så. Nu när ni ska få träffa mig som Bofur så kommer ni få se honom försöka underhålla pubgästerna i en pub i Bree. Om det går bra eller ej, det får vi se.